Sen kolla på den sen igen sen. Vad är det? Ska du träna med den? Kolla in i den. Ska du träna med den? What? Sugi, you look nice, it's okay. Pode ignorar den. Ja, men då är den. Det är Nike. Ja. Är det Nike? Ja, Nike, de ringde mig. De sa till mig att det är så kung som vi behöver. Kalitos, varför valde du den här honom? För jag är kungen, bro. Se han. Alltså så långsam spelare. Det var... Långsam, va? Hej, team, kolla här. Kolla här, vänta, kolla här. Jag kommer se dig, kolla. Fan, full är det. Får jag se honom? Där man. Kan man se ner? Kan man se ner? Sorry. Kan man se ner? Nej, det är bra kameran. Skulle du inte ha en snabb spelare? Exakt. Yes. Hej, tog du med? Nice tape. Jag fattar, det där han snackade om. Hej, Sugi! Men finns de i mitt minne nu? Sen, kolla på den sen, yes. Kolla på den. Det är så fel. Thank you.